Hej och välkomna till den här presentationen om en kunskapssammanställning som är gjord för eller på uppdrag av Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Den här kunskapssammanställningen heter Organisatorisk förändringskompetens på arbetsplatser. Den kom ut nu i februari, i våras 2020. Och den finns också att ladda ner på myndighetens hemsida. Det ligger en länk ner till själva rapporten här ner till höger. Vi som har skrivit den här kunskapssammanställningen är professor Henrik Kock och jag själv som heter Katrin Reineholm, jag är medicine doktor. Vi finns båda på Linköpings universitet vid institutionen för beteendevetenskap och lärande. Syftet med den här kunskapssammanställningen, eller själva uppdraget som vi fick, var att öka kunskapen om organisatorisk förändringskompetens. Det vi först började fundera på, vad är då förändringskompetens för någonting? Var finns den här förändringskompetensen? Vem är det som ska ha förändringskompetens? Förändringskompetens är ett begrepp som förekommer ganska begränsat i litteraturen. Det är inte heller ett särskilt samlat begrepp att det finns liksom inom ett område. Så att här fick vi fundera lite och det vi kom fram till är att det handlar ju på något sätt i alla fall om organisatorisk förändring och det handlar om kompetens. Så att det här är inom de här områdena som vi behöver leta så att säga. Vi kom i alla fall fram till en frågeställning som är följande. Vilka faktorer i empirisk forskning beskrivs som viktiga för att använda, behålla och öka organisatorisk förändringskompetens? Och på något sätt så måste vi då börja i att reda ut vad är begreppet? Vad betyder organisatorisk förändringskompetens? Vad innehåller det för någonting? Så här har vi då försökt oss på någon slags definition. Den är ganska lång men jag ska ta den i tre steg. Organisatorisk förändringskompetens handlar om organisationens förmåga att utnyttja såväl befintlig kompetens inom organisationen och förmågan att använda och utveckla kompetens i syfte att möta externt eller internt genererade behov av förändring. Organisatorisk förändringskompetens kan relateras till olika nivåer i organisationen. Individnivå, mikronivå, eller hos arbetsgrupper, meso, och till organisationen i sin helhet, inklusive dess omgivning, det vill säga makronivå. Organisationens förändringskompetens är i hög grad beroende av organisationens förmåga att ta tillvara befintlig kompetens och genom lärande. Individ, grupp och organisationslärande utveckla en organisatorisk förändringskompetens. Nu när vi hade i alla fall rätt ut vad själva begreppet innefattar så var nästa steg att reda ut vad är det för nyckelord? Vad är det för någonting vi behöver söka efter när vi nu ska leta efter litteratur som handlar om organisatorisk förändringskompetens? Vad är det för studier vi är intresserade av? Här ställde vi då upp lite olika inklusionskriterier. Där det skulle handla om något, på något sätt, det ska ju självklart handla om arbetsplatser. Det ska handla om arbetsliv. Vi bestämde också att det skulle handla om planerade förändringar. Det vill säga inte neddragningar till exempel. Det ska också innefatta befintlig kompetens som finns inom organisationen och det kan också innefatta organisationens förmåga att behålla eller utveckla kompetens.
kriterier till var organisationens eller gruppens förändringskompetens, organisationens förmåga till lärande och innovation och organisationens förmåga att tillfredsställa kunder eller uppdragsgivare. Så de här inklusionskriterierna plus några till, men det här var de viktiga eller större. Och så hade vi då några exklusionskriterier. Detta resulterade i att vi nu kunde börja söka litteratur. Och här fick vi god hjälp av bibliotekarier. Genom våra inklusionskriterier så fick vi fram en söksträng som resulterade i 1953 träffar i två olika databaser. Vi hittade också 10 artiklar på egen hand som vi tyckte kunde vara intressanta till den här kunskapssammanställningen. Så 1963 abstracts eller sammanfattningar har vi då gått igenom för att se om det kunde vara något som var relevant att gå vidare med. Den här granskningen gjorde vi också i en så kallad blind process. Det vill säga jag och Henrik läste de här abstrakten var för sig. Vi kunde inte se hur den andra hade kodat eller satt för stämpel på dem. Om de skulle bli inkluderade eller att vi kanske behövde läsa mer för att se om de kunde gå vidare. Eller om de skulle exkluderas. Och när vi var klara med den här processen så gick vi igenom de som vi inte var överens om tillsammans. Det här slutade i alla fall med att 1821 abstracts försvann och 142 fulltextartiklar laddades ner och vi läste dem. Och här då försvann då 100 som vi tyckte inte var, de föll inte inom de kriterier som vi hade ställt upp, så de var alltså inte relevanta. Men 42 artiklar blev ändå kvar och de läste vi lite mer noggrant. Vi gjorde kvalitetsgranskning på de här där då 15 artiklar föll bort som vi tyckte inte höll tillräckligt hög kvalitet. Men 27 artiklar är då de artiklar som den här kunskapssammanställningen bygger på. Om vi nu går in lite på resultatet, vad var det vi fann för någonting? Det vi gjorde här för att göra en något tydligare eller översiktligare bild var att dela upp de här artiklarna utifrån vilken metod de har samlat in sin data. Så först har vi här 13 artiklar som har en kvantitativ design, det vill säga de har samlat in enkäter. Och här kunde vi se 4 områden som var stora och gemensamma för de här 13 artiklarna. Det handlar väldigt mycket om ledarskap. De här artiklarna tar upp ledarskapets betydelse för att driva eller navigera rätt genom en förändring. Samt ledarens betydelse för att undvika eller mildra motstånd eller hinder till den här förändringen. De har också undersökt medarbetarnas inställning eller medarbetarnas attityd till förändring. Och flera av dem tar också upp att den här inställningen eller attityden är ju ofta påverkad av hur ledaren är, vad ledaren har för inställning till förändringen i sig. En positiv ledare som driver en förändring får i större grad positiva medarbetare. Medan en ledare som är negativt inställd till förändringen har ju svårt att få med sig medarbetarna självklart i en förändring. De här 13 artiklarna tar också upp flera olika förutsättningar som de ser behövs för att kunna genomföra förändringar. Dels så är det viktigt med autonomi, självbestämmande. Man tar också upp delaktighet som en viktig förutsättning. Man säger också att information är av stor betydelse. Att det är viktigt att informera under förändringar och innan förändringar. Och man pratar också betydelsen av kommunikation. Och då kommunikation genom hela organisationen. Och de här
Studierna tar också upp betydelsen av, eller att det handlar om kompetens på något sätt och eller organisatoriskt lärande vid förändringen. Vi hade 12 studier som hade en kvalitativ design, det vill säga de hade gjort intervjuer och i vissa fall observationer. Och så här finner vi att ledarskapet har väldigt stort fokus. Det handlar om ledning, det handlar om chefer, men det handlar också om förändringsagenter. En förändringsagent är en person som antingen finns inom organisationen som driver förändringen, det behöver inte vara chef. Men det kan också vara någon utifrån som kommer in och driver en förändring. Här kunde vi också se att mellanchefer och första linjens chefer var ofta nämnda i de här studierna eller undersökta. Och att de hade en viktig betydelse just för att tolka och översätta den här förändringen. Att öka förståelsen för förändringen, skapa engagemang och mening. Men också att stötta och skapa eller ge rätt förutsättningar för sina medarbetare eller för sina arbetsgrupper att genomföra förändring. De här 12 studierna tar också upp delaktighet, att det är en mycket viktig förutsättning i förändringsprocess. Men man tar också upp att det är nödvändigt men kanske inte tillräckligt. Man måste också ta tillvara på erfarenheter som finns av tidigare förändringar. Flera av studierna tar upp att medarbetare till exempel har erfarenheter av genomförda förändringar sedan tidigare och att man ska ta vara på de erfarenheterna och lära sig av dem. Och det kommer lite grann in på den tredje punkten för den, som handlar om möjligheter till lärande i förändringsprocesser. Det här är ju också en stor del som är genomgående i de här studierna. Att man ser förändring som en möjlighet till lärande. Förändring, så är det viktigt att vara på varandras erfarenheter. Det är också viktigt att diskutera problem eller utmaningar som man ställs för. Och att också diskutera och vara öppen för olika förslag till lösningar. I de här 27 studierna så var det 2 studier som använde flera insamlingsmetoder. Det vill säga att de hade både enkätdata men de hade också intervjuer och i vissa fall observationer. Och här hade de då också studier som hade pågått under en längre tid. Men båda studierna handlar ju om stora strategiska förändringar. Man kanske går samman i stora avdelningar eller till och med organisationer. Det handlar om att ändra arbetssätt och ändra kulturen i organisationen vid de här stora förändringarna. I de här studierna så trycker de på betydelsen av att ge en helhetsbild av förändringen. Att hela tiden ge information. Vara noga med att kommunicera hela tiden och man fann också att det är en viktig faktor att främja delaktighet i de här förändringarna. De här studierna tar också upp ledarens förmåga att växla mellan olika ledarskapsstrategier. Det vill säga en ledare kanske behöver agera på olika sätt beroende på var man befinner sig i själva förändringsprocessen. Som ledare kanske man har en strategi just vid igångsättningen av själva förändringen. Man ändrar sitt sätt att leda under förändringen och kanske till och med ett tredje sätt när själva förändringen är genomförd. Och att just den här förmågan då att växla mellan de här ledarskapsstrategierna har stor betydelse för förändringsarbetet. Man pratar också om betydelsen av hur viktigt det är hur man förmedlar förändring. Så om vi nu ska försöka sammanfatta vad de här 27 studierna säger, vad har vi då lärt oss för någonting? Vad har vi förstått av förändringskompetens? Vad är det för viktiga faktorer som är betydelsefulla
när det gäller att använda, behålla och öka organisatorisk förändringskompetens? Jo, men genomgående genom alla de här studierna så är det givetvis fokus på ledning, chefer, förändringsagenter. De har en stor betydelse och de är väldigt viktiga när det gäller förändringsarbete. Men vi kan också se att majoriteten av studierna trycker också på medarbetarnas betydelse. Att medarbetarnas inställning till förändringar, deras tidigare erfarenheter av förändringar har också en stor betydelse eller är en viktig faktor när det gäller att använda, behålla och öka organisatorisk förändringskompetens. Genomgående har vi också sett att det handlar om att ge information under hela processen. Kommunikation har stor betydelse och delaktighet. Och här handlar det om att både när det gäller kommunikation och delaktighet, att det handlar om hela processen, före, under och efter. Det handlar också om kompetens och möjligheter till lärande i förändringsprocesser. Så vi kan väl säga att de här fyra områdena, det är de fyra viktiga faktorerna som behövs för att använda, behålla och öka organisatorisk förändringskompetens. Ja, om vi nu ska försöka reda ut vad har vi då för nytta av den här kunskapen som vi har tagit fram? Vad skulle man kunna säga? Vad kan man ge för råd? Eller vad är det för någonting vi kan använda det här till? Jag tror att en viktig poäng som vi kan se utifrån de här studierna är att lära av historien. Var duktig på att utvärdera resultat, att utvärdera effekter. Och här handlar det om att ta tillvara på de erfarenheter som finns inom hela organisationen. Inte bara på ledningsnivå utan även på medarbetarnas erfarenheter. Och här handlar det också om givetvis de goda, lyckade exemplen. Men också de här sakerna som kanske inte blev så bra. Som inte riktigt blev som man har tänkt sig. Inte sopa saker under mattan, glömma. Utan tvärtom lyfta fram och se vad var det som gick fel, varför gick det fel, vad har vi lärt oss och vad kan vi dra för nytta av det till nästa gång. Ja, vi ser ju i den här kunskapssammanställningen att det är mycket fokus på ledarskap och ledare. Och därför kommer självklart ett av råden handla om det också. Men här vill vi nog säga att ja, ledare och förändringsagenter är väldigt betydelsefulla. Men de är inte allena saliggörande. Det handlar inte bara om att styra och leda förändring. Det är mycket som vi har nämnt tidigare. Fokus på strategier, att skapa liksom viktiga policies. Men man måste också styra och leda. Men här ser vi också att synliggöra, stödja och stötta organisationen och arbetsgrupper, medarbetare under hela den här processen. Och att använda hela organisationens kompetens. När det handlar om medarbetare eller rent av kanske motarbetare. Tidigare studier, inte de som har ingått i den här kunskapssammanställningen, men rent generellt så är det mycket fokus på motstånd när det gäller förändringar. Det finns tyvärr mindre studier som undersöker eller studerar vad är det som främjar motivation till förändring. Så att vad är det som främjar motivation till förändring kanske behöver tas fram mer studier på. Men vi kan också se att förändringsmotstånd behöver kanske inte vara något rent negativt. Det kan ju faktiskt till och med vara så att ett motstånd kanske är en fullt legitim handling eller reaktion. Det kanske är en dålig förändring. Det kanske är en förändring som till viss del är bra men som har dåliga inslag eller mindre genomtänkta inslag. Och att ett motstånd här faktiskt skulle kunna bidra till att förbättra
och utveckla en tanke med tanke på att medarbetare har en annan förförståelse från den position de befinner sig i och andra erfarenheter. Så ett motstånd kan ju faktiskt vara ett tillfälle att skapa öppenhet. Att ge möjlighet att påverka. Ge möjlighet att utnyttja allas kunskap och erfarenheter i förändringsarbete. Vi har också tagit upp mycket utifrån de här studierna som vi har läst om betydelsen av delaktighet. Att det är väldigt viktigt att främja delaktighet. Och ja, delaktighet är en nödvändighet. Men den är inte heller en tillräcklig förutsättning. Vi vet att delaktighet vid planering och genomförande ökar motivationen till förändring. Så är det. Vi vet också att delaktighet ökar till en gemensam förståelse eller ett gemensamt meningsskapande. Men vi kan också här kanske säga att delaktighet kan också på något sätt sättas under ett tryck. Ger man inte rätt förutsättningar att vara delaktig? Det kanske finns begränsningar av tid till exempel att vara delaktig. Man ger inte rätt resurser för att vara delaktig helt enkelt. Så kan det istället ge en ökad stress eller press på att man inte kan vara med. En annan nytta eller ett råd som vi vill ge vidare är strategier och policies är inte allt. Vi ser i tidigare studier att man har väldigt stark tilltro till policies. Man satsar väldigt mycket på att få till snärtiga policies, gedigna planer, noggranna genomförda planeringsdokument, strategidokument. Men att man kanske inte lägger lika mycket tid och energi på genomförandet. Här skulle vi nog kunna säga, våga oss på att säga att det till och med finns en väldigt dålig matchning mellan satsningen på stöd och strategier. Genom satsningen på policies och strategier gentemot den satsningen som man lägger på stöd och resurser för att kunna genomföra förändringen. Så att här kanske det till och med krävs ett omvänt förhållande. Vi kanske ska lägga mer fokus på genomförande än på själva strategidelen. Om man nu ska försöka sia om vad som händer i framtiden. Hur ser framtidens arbetsliv ut? Ja, det är ju inte helt lätt. Men det vi kan säga är väl att omvärlden kommer ju fortsätta att förändras helt enkelt. Vi har varit med om stora förändringar tidigare. Både när det gäller globaliseringen, teknikutvecklingen med mera. Men vi ser också kanske andra utmaningar som kommer också. Som kommer få en påverkan på vårt arbetsliv. Miljöförändringar, klimatpåverkan till exempel. Naturresurser, var finns de någonstans? Hur kommer de räcka? Vilka är det som kommer behövas i framtiden? Hur mår vi? Hur ser vår hälsa ut? Hur påverkas vi? Sjukdom, aktuellt idag. Politik självklart kommer också påverka hur vårt arbetsliv kommer att se ut. Både nationellt och internationellt. Och hur ekonomin ser ut både här i Sverige och i övriga världen. Och självklart ännu fler faktorer. Ja, organisationer kommer ständigt behöva vara beredda på förändringar. Vi kan ju bara tänka snabbt vad som händer runt omkring oss just nu idag. Även om den här kunskapssammanställningen hade som kriterie att handla om planerade förändringar. Så tror vi att just den här förändringskompetensen kan ändå ge någon slags beredskap. Att vara beredd på även snabba förändringar. Den här coronapandemin som vi är mitt i just nu var det nog få som förutsåg.
och förutsåg framförallt kanske vilka effekter och vilken påverkan det skulle få på oss. Och hur det här påverkar organisationer och vårt sätt att arbeta. Vi har fått mycket distansarbete. Man har blivit ombedd eller rekommenderat att jobba hemifrån i högre grad. Vi har distansundervisningar på universiteten till exempel. Den här omställningen gick på en dag i stort sett. Så att, och på något sätt så har vi ändå lyckats genomföra de här förändringarna på ett faktiskt ganska bra sätt. Så den här förändringskompetensen kan kanske hjälpa oss att vara beredda, eller bättre i alla fall, rustade för sådana här snabba, väldigt snabbt kommande oförutsedda händelser också. Så, summa summarum, min sista kommentar får vi bli då att organisatorisk förändringskompetens, ja, det är nog en nödvändighet just för att klara dagens såväl som morgondagens utmaningar. Ett stort tack för att ni har orkat lyssna. Den här kunskapssammanställningen finns som sagt att ladda ner om ni vill läsa lite mer noggrant. Och kanske läsa vidare de studier som har ingått i den här, som vi har byggt den här presentationen på. Och som kunskapssammanställningen är byggd på. Så finns den att ladda ner. Länken finns i början på den här presentationen. Annars så finns den på Myndigheten för arbetsmiljökunskaps hemsida www.mynak.se. Tack så mycket och jag önskar er en fortsatt bra dag.